Nej, men Gustav, kan inte jag få åka med dig då? Jag har också julklappar som jag behöver handla. Nej, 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 det är ju en hemlighet. Inte vill du veta vad jag ska ge dig i julklapp? Jag får väl samma sak som förra året. Ja, vad fick du då? Ingenting.